Örebro på studenternas på måndag. Örebro verkar bli riktigt vassa år. Tredje plats hittills. 3 vinster, 3 kryss. Ingen förlust! Kanske den kommer nu. Tror att det gäller att se upp för Kennedy och Besara. Och spela tufft och nära fysiskt på Nordin Gerzic. Det här är ett lag som sitter ihop. Vägra verkar som att förlora. Håller du på med Örebros tavla? Johan Pettersson, kul. Hej, välkommen. Jag har ju spelat där. Ja, nej. Jo, för 17. 4 säsonger. I ÖSK. Ja, visst. Gjorde ett gäng mål också. I ÖSKs B-lag kanske. Fint. Men du, Bojan fick hjälpa till att måla ÖSKs märke. Kan inte jag få hjälpa till att måla Örebros då? Det är ju för sig ganska viktiga grejer att måla ett klubbmärke. Men jag är bra på att måla. Jag fixar det här. Jag kan det här. Okej. Okay. Okej, Örebro, det här är inbjudan. 7 maj, studenternas allsvensk match. Vi skickar med posten också. Det kommer bli tufft för er. Vi kommer jaga vår första hemmavinst. Välkomna.